trampa än. Jag puttar. Prova bara att hålla balansen. Ja. Det här är intressant. Vad intressant. Jo. Du som pratar så mycket om balans. Så. Upp med den nu. Håll nu. Men det höll ju inte. 6 meter, Daniel. Ingen dålig början. Är det för mycket begärt att först få reda på vad som pågår? På vilket sätt har du missbrukat din ställning som kantor? Lena, för helvete. Får du bara hålla tyst? Nej, men snälla nu. Men tyst! Har du legat med någon här, eller? Nu får du skärpa dig, Lena. Vad menade Stig? Hörru. Nu håller du klaffen, Arne! Fattar du vad det betyder? Du ska veta en sak, Daniel. Att om du ljuger för mig, då går jag rätt ut genom dörren. Så är du rökt. Bara så du vet. Så svara nu. Jag vill veta. Har du varit med någon här? Svara! Jag vill inte bli lurad igen. Är du inte färdig med den där distriktsläkaren än? Du tar mig fan inte klok, Arne! Jag är färdig med min distriktsläkare! Men det är en sak som jag inte är färdig med! Varför sa ni ingen? Varför sa ingen någonting? Ni visste om det. Du visste om det, Arne. Att han var gift. Hade familj och barn. I 2 år! Fattar ni inte? Ni var med på det och sa inget. Varför sa ni inget? Jag går på det igen. Du är här en tid. Så åker du vidare. Du bara drar. Jag visste det. Lena, jag vill fråga en sak. Hur vet man att man är säker? Vad menar du egentligen? Jag menar att till exempel om man inte tycker om någon. Hur vet man säkert att man inte tycker om den? Vad pratar du om? Vem är det du inte tycker om? Är det mig du inte tycker om? Nej. Du får inte tro. Nej, det är ett exempel. Varför vänder du inte på det? Va? Om man tycker om någon, hur vet man säkert att man tycker om den? Man blir glad när man ser henne. Rätt. Man tänker på henne. Bingo! Hej! Hej. Jag tog vägen förbi. Jag tänkte att du måste ha en karta nu när du cyklar så långa sträckor. Så jag hittar hem, menar du? Det är min morfar som har målat änglarna. Ja, är det? Han är fantastisk, min morfar. När jag skulle börja skolan här, då var han bara tvungen att gå hit och måla på en ängel till. Här är jag. Här nere i hörnet. Jag ser dem ofta. Ibland hör jag bara suset. Det
Tror du på änglar? Om jag kisar lite med ögonen så här så ser jag vingarna ibland. Jag har sett vingarna på Olga och på Arne. Sista sången. Jag sett dem på Tore. Jag sett dem på dig. Man är färdig när man kan se dem på alla. Det kan man när man övar. Lena. Jag vet att det hela tiden. Vadå? Att du är rädd. Vara rädd, Tonya. Det finns ingen död. Ända som mina föräldrar dog när jag var liten så har jag vetat det. Det finns ingen död. Jag ser dem på dig, Daniel.